Däremot så står jag bakom svensk abortlagstiftning och Kristdemokraterna har sedan början på 90-talet inte drivit någon annan linje i abortfrågan. Vi kristdemokrater kommer att försvara Sveriges abortlag. Och jag har upprättat ett kontrakt. Jag kan kalla det ett abortkontrakt. Ett kontrakt med Sveriges kvinnor som jag har skrivit under här. Det är inte ett långt kontrakt. Det står väldigt enkelt så här. Sveriges gällande abortlagstiftning är från 1974. Den garanterar kvinnor fri rätt till abort fram till slutet av den 18:e graviditetsveckan. Därefter finns en villkorad aborträtt där Socialstyrelsens tillstånd krävs. Vi som skriver under detta dokument står bakom Sveriges abortlagstiftning och lovar att försvara den om den skulle komma under attack från krafter inom vårt land eller från den europeiska unionen.